Der er gået lige lovlig meget jackass i den. Ja. Når vi snuser, hvilket er en dårlig ting til at starte med, kan man sige. Men man kan ligesom gøre snuseriet endnu dårligere. Og det gør man ved at skifte overlæben ud med for eksempel forhuden, eller tidskronen, eller en numsehullet. Og vi skal have den snus ud af de numser. Der er ikke nogen, der skal leve med snus i numsen. Derfor vender vi blikket mod vores svenske naboer, fordi der har man jo i hvert fald snuset lidt før, og måske også lidt mere, end vi har gjort i Danmark. Og derfor kan vi altså også nu sige godmorgen til David Rasmussen. Godmorgen, godmorgen. Først, jeg godt kunne tænke mig at spørge dig om, er selvfølgelig bare, hvad gjorde man i Sverige for at få unge til at stoppe med at tage snus i for eksempel tissemanden, tissekonen eller numsehullet? Alltså, det har aldrig varit ett större problem i Sverige, ska jag säga. Men jag vet att snus är lite nyare i Danmark och att det kan vara viss förvirring kring hur man ska använda det. Men jag kan säga, ni ska inte stoppa det i röven. Det ska upp under läppen, jag garanterar. Det är mycket, mycket bättre. Vad gör man? Gör man något i Sverige nu här, hvis det så också är ett problem hos er? Det har ju som sagt inte varit ett problem. Men jag kan gott förstå att ni danskar sätter det i numsen. Ni är ju helt besatta av ordet röv i Danmark. Va? Det är ju allt ni talar om. Luk röven. Soröv. Renn mig röven. Rövsygd. Det finns inget land på jorden som är så besatt av ordet röv som Danmark. Okay, det jag hör dig säga, David, det är att du laver en analys nu här, som är att fordi vi snakker, vi bruger røv så meget av vores språk i Danmark, så er det altså også derfor, at vi helt per automatik kommer til at putte snus op vores ordningsskinner. Ja, det er min analys. Ja. Okay. Det man hører, er man selv. P3.